Då står vi här med Heta Hannes direkt efter 8-0-segern mot Karlskrona. Vad har du att säga om matchen? Ja, vad ska man säga om den här matchen? Det är väl så här vi ska spela och försöka spela varje match. Så det är roligt. Två baljer från dig med? Ja, det var väl på tiden, tycker jag. Det har väl varit lite tungt med den produktionen vi tar. Ja, men det ser bra ut. 8 mål framåt. Nej, fan skinnet. Flytta på det. Ja. Det blir inget bra där. Tjo, Hannes. Tjena. Hörde du rykten om att Hannes var ditt smeknamn tidigare? Hannes? Ja, det kan funka. Var kommer det ifrån? Ja, jag heter Hannes och det är väl Hannes har en liten så här vibe på det. Ja, det var inte riktigt vad jag hörde, men det, ja, men det är ändå här. Du, hur många poäng var det från din klubb då? 2 var. Ja, det var bara 2? Ja. Ja, det var lite klämt då, men det var fint. Men har du tränat mycket 2-0 efter Skövde eller? Det går riktigt om det. Ja, just det. Ja, den kan man få höra resten av livet. Ja, det var väl ingen höjdare, där får man skämmas lite. Ja, nej men det är... Bara så alla vet så fick ju Tisell hyra en extra timme istid, så Jocke och Hannes tränade 2-0 igår. Så ja, det lönar sig idag. Stod faktiskt och gnuggade ett tag då. Så det är kul att se. Mm. Vad säger du om matchen idag? Eller hur mycket kan ni prata om? Ja, det var ungefär det vi tog. Ja. Mm. Vad säger du om nästa match då? Huddinge på söndag? Huddinge, bra lag. Ingenting är klart. Nej. Jävligt många matcher kvar att spela om. Ja. Så här är ju bara en. Till klockan 10 ska vi fira. Mm. Ja, det blir ändå bra firande. Det är länge. Ja, det blir faktiskt. Ja, det är fan vad trevligt. Ja. Du, tack för idag. Ja.